speaker, a man known all over the world, the man behind Nike's most popular slogan, Just Do It, Kyanny Green Diamond, Stefan Edefors. Vilket band? Vilket band? Det är så här att jag skulle prata med er lite grann om ranks. Ranks. Och ranks är något som är väldigt viktigt i karriären. Vi börjar alla på nivåer för att kunna börja klättra. Och den första nivån vi ska nå det är Jades. Och alla, de flesta har ju liksom kämpat med den nivån. Det är det första vi börjar drömma om, det är det första vi börjar planera utifrån. Det är det första vi börjar tänka på. Och hur når man Jade och varför ska man nå Jade? Jo, därför att Jade är första steget för att kunna klättra vidare. Jag vet inte hur mycket du har kämpat med Jade. En del tycker det är svårt. En del tycker det är jätteenkelt. Och jag vet inte vad du tycker. Du kanske inte tycker alls. Hur når man Jade? Jade når man på bara en liten pass. Ska den här klockan snurra eller? För den snurrar inte. Men det kanske är okej. Okay. Bra. Jade, bara så att jag inte får för mycket tid. Det jag ska berätta för dig, det är hur du klarar din karriär. Från Jade till Safir. Och hur viktigt det är. Kan vi få en slide upp? Ja, men killarna med, hör ni det? Var en jätteapplåd för dem. Ja, vi har genrepet för en annan grej vi ska göra sen också. Så att lämna inte lokalen nu idag. You will miss something if you do. Den här sliden från Jay till Safir. Det är den du ska gifta dig med när du börjar med Kyanny. Och en del har gjort det och vi kommer att se den på scen idag. Jag vill att du också ska gifta dig med den sliden. Därför att det här är liksom begynnelsen och det är grunden till din framgång. Om du inte fattar detta eller förstår detta eller gör detta. Fatta, förstår, gör. Det borde funka på alla skandinaviska språk. Fatta, förstår, gör. Fatta, förstår, gör. De här sakerna. Så har du inte fortsättningen heller. Så för att bli Jade så gör du din namnlista. Och namnlistan säger man, ja vad tråkigt, det är bara, jag orkar inte, det är just därför du ska göra den. För när du inte orkar så har du din namnlista färdig och den ligger färdig och printad och klar. Så det första du gör när du skriver på som distributör, det är att du börjar jobba med din namnlista. Och det är minst 100 namn. 100 namn på din namnlista. Hur många har en namnlista med 100 namn? Ärligt nu. Bra. Och ni andra, det är väldigt bra, tack att ni är ärliga. Jobba fram den listan. Jag har en sån lista. Fast jag har på 4 år nu. Jag fyller på namn hela tiden. Det var 200 från början. Om du inte gör din namnlista så har du inget aktiekapital i ditt företag. Du har ingen substans i din business. Du har ingen struktur i din verksamhet. Namnlistan är nummer 1. Varför ska du ha en namnlista? Jo, för att det är det som gör att du blir Jade. I det här fallet så blir du Jade genom att producera 2000 QV. Och 2000 QV, det är det enda du ska fokusera på första veckan. Hur många människor behövs för att du ska få ihop 2000 QV? Med det nya systemet som vi lanserar, med den nya startpacken, där det ligger en platta och där du har 12 månader social, så behöver du bara hitta 3 människor. Så är du Jade. Om du själv har gått med på det paketet. Därför att vi ger 500 QV per inskrivning.
Och 500 gånger 4, hur mycket är det? 2000, för er som inte har hunnit räkna ut det. 2000 QV. Hur många år behöver man på sig för att producera 3 distributörer? Med lite hjälp av Upline och företaget och Kirk Hansen. Ja? Första månaden klarar du av att producera 3 stycken personer. Varför det? Jo, för att när du skriver på så har du redan sett dig. Hitta de 3 människorna. Det är inte så att du blir distributör och sen börjar du fundera på vilka du ska jobba med. Det vet du ju när du blir distributör. När du skriver in någon, så innan du skriver in dem som distributör, så vet de ju att de ska hitta sina 3 som de vill jobba med. Och som vill jobba med dem. Eller hur? Så ger det ju inte en jätteöverraskning som kommer som en bomb när man har skrivit in sin gärning. Det var ingen som sa när de skulle börja. Det är det vi berättar. Kom med, bli distributör, hitta dina 3. Kom med, bli distributör, hitta dina 3. Kom med, bli distributör, hitta dina 3. Och i den nya modellen så har vi sagt att det enda du behöver göra i livet egentligen för att lyckas, hitta dina 3. Hitta dina 3. Därför att startpaketet är programmerat för att hitta dina 3. Det finns en software i ditt startpaket, i de här blåbärspåsarna, som hjälper dig att hitta dina 3. Men du måste aktivera den mjukvaran genom att dela ut dem. Så vem ska du dela ut dem till? Jag har ingen aning, kanske du säger. Jo, det har du om du gör en namnlista. Så namnlistan är till för att hitta de människor du vill ska prova dina produkter. Blir det lätt nu? Nu handlar det om en namnlista om vilka som ska köpa och betala och börja. Nu handlar det om en namnlista på de människor som helt kostnadsfritt ska prova dina produkter en vecka. Jaha! Precis. Du säljer ingenting. Du delar ut produkter till 24 människor som ska prova dina produkter helt kostnadsfritt i 5 dagar. Och sen tala om för dig vad de tror. Och för att du inte bara ska slösa produkter på kleti och pleti, så gör du en namnlista med 100 namn. Och när du har gjort den namnlistan så sitter du ner och kvalificerar den. Så att du får fram 24 stycken som du känner. Den här personen vill jag ska prova mina produkter, för den här tror jag på. Så i lådan du får så finns det produkter för dig, en låda som du kan äta. Det finns också 4 lådor behöver du för att kunna dela ut till 24 människor. Och det finns det i ditt startpaket. Det är 120 påsar. Och 120 påsar delat på 24, det är 24 människor som får prova det här gratis, kostnadsfritt i 5 dagar. Och då vet de vad de tror. De har åtminstone lärt sig tycka om produkten så att de saknar produkten en skit idag. Och där kommer du. Som en liten zzzzing in. Med lösningen. Vad tyckte du om produkten? Ja. Precis. Du önskar att du hade fler. Exakt. Vet du vad? Vi har en kostnadsgaranti. Som gör att du, det är helt ingen risk. Jag vill att du blir kund nu och fortsätter äta. Om du inte skulle tycka om produkten efter en månad, så har vi en garanti som gör att du får tillbaka dina pengar. Hur stor risk är det då? 0. Eller hur? Så om jag äter produkten i en vecka nu, tycker om den, blir lite piggare och jag vet av erfarenhet att jag behöver äta vitaminer för att få i mig allt, så risken är väldigt stor att jag fortsätter om det finns en garanti för att jag inte är nöjd för att tillbaka mina pengar. Alltså, startpaketet, namnlistan, kvalificera 24 namn, dela ut produkter till de här 24 människorna. De får testa det här i en vecka. Och då vet vi att 90% är positiva efter en vecka. Men det tycker du, det är för bra, så vi drar ner det till 50. Det är 12. Utav de 12 så informerar du om garantin på att är de inte nöjda för de pengarna tillbaka. Men du vill att de ska bli kund. Vi säger 50% igen. Det är 6. Så utav de 24 som testar produkten, så var 12 positiva. Och hälften av dem bestämmer sig att bli kunder. Därför finns ju faktiskt en garanti. Nu har du 6 kunder som äter produkter.
Och utav de 6 kunderna så kommer ytterligare 50% 3 att bli distributörer. Varför det? Jo, för att mamma ville prova det här också. Och min granne, Stefan, kan du ringa dem? Nej, det finns en business bakom det här som gör att om du ringer dem så kan du hjälpa dem att prova det här. Och sen tjänar du pengar på det. Du hade fått det jag skulle ha fått. Och jag visar dig hur. Du har fått 3 distributörer. Så om du en gång i livet producerar 3 kunder och 3 distributörer, så har du gjort ditt i Kajani. En gång i livet, 3 kunder och 3 distributörer, genom att dela ut något helt kostnadsfritt. Fantastiskt, jag har aldrig hört om någon liknande business. Eller hur? Nästa mål, för då är du Jade. Och då är det så att då har du tjänat provision redan din första månad. Plus, eftersom du blev Jade din första månad genom att hitta dina 3, så fick du en extra provision på 100 euro. Din första månad, din andra månad, vad ska du göra då? Ja, du ska hjälpa de här 3 att göra samma sak. Du har ju redan gjort det, så du behöver inte göra det. Nu ska du visa dem hur de ska göra det. Så din andra månad är deras första. Så nu ska de göra en namnlista, kvalificera den, dela ut produkter till 24 personer som ska prova det här i en vecka, sen göra uppföljning och hitta sina 3. Så din andra månad, när de hittar sina 3, då blir du Pearl. Och nu tjänar du ännu mer pengar. Plus att du får en ytterligare fast start bonus på 150 euro. Nu har du tjänat 250 euro bara i startbonus dina första 2 månader för att du hittade 3 distributörer och hjälpte dem att hitta sina 3. Vad ska du göra din tredje månad? Du ska bli Safir. Hur då? Genom att hjälpa de här 9 nya distributörerna som kommit in att göra samma sak. Visa dem hur man gör sin namnlista, hur man kvalificerar den, hur man delar ut produkterna, hur man gör uppföljning. Och de hittar sina 3. Nu är dina första 3, nu är de Pearls. Dina andra 9 är nu Jades. Och du är Safir. Och nu får du ytterligare 250 euro i snabbstartsbonus. Nu har du fått 500 euro extra. Bara för att gjorde, hittade dina 3, hjälpte dem att hitta sina 3 och hjälpte dem att hitta sina 3. Så har du fått 500 euro extra bonus förutom vanliga produktionen. Men det har hänt något mer. Därför att din andra månad, när dina första 3 blev Jade, så blev du Pearl. Och då har vi en fast track bonus som slår in för det också. Och upprepar du då Pearl en månad, vilket du gör när du blir Safir, så får du ytterligare 380 euro. Så nu har du fått 880 euro extra provision som finansierar hela ditt startpaket på ungefär 8000 kronor. Så du har tjänat massa pengar plus två snabbstartsbonus som har finansierat på 3 månader har du finansierat tillbaka i snabbstartsbonus ditt startpaket. Är det bra? Ja! Är det fantastiskt? Ja! Och vad handlar jobbet om? Att dela ut produkter så att människor får prova och sen tala om vad de tycker. Ingenting annat. Du behöver inte jaga din granne. Liksom, tvinga i honom blåbär. Säg du, gör mig en tjänst. Så öppnar du en påse, låt han testa det. Tycker du det gott? Ja, vad är det för något? Du fick precis i det allt du behöver för en hel dag. Och du kan göra en till tjänst. Här har du 4 påsar till. Ta en varje morgon nu så ringer jag på fredag så får jag höra vad du tycker. Det skulle jag med 24 människor. Ingen kommer att bli arg. Ingen kommer att bli skuffad. Ingen kommer att bli irriterad. Varför det? Gör mig en tjänst, kan du göra det? Ja visst, vad är det? Du, vad tycker du om det här? Skaka, öppna en kö. Vad är det för något? Ja, prova. Vad tyckte du? Ja, visst är det gott? Ja, vad är det för något? Du fick precis i det allt du behöver för en hel dag. Och du gör mig en till tjänst. Har du 4 påsar till. Testa det här nu. Ta en varje morgon så ringer jag på fredag. Så får jag höra vad du tycker. Det är det enda du ska lära människor. Och första månaden hittar du dina 3. Andra månaden så har du gjort det. Och hjälper du dem att hitta sina 3. Och tredje månaden så har de gjort sitt. Då hjälper du deras 3 att hitta sina 3.
Första månaden kom det in 3 distributörer. Andra månaden kom det in 9. Tredje månaden kom det in 27. Så nu har du en liten grupp på 30-35 distributörer. Du har fått tillbaka på 3 månader hela din investering, förutom den vanliga produktionen. Och du är safir och börjar få produktion på hela organisationen. Alla kan göra detta. Speciellt nu när det handlar om att dela ut produkter och trycka på play. Men det görs inte själv. Det finns en bedrift bakom detta. Och för att lyfta fram den bedriften ytterligare, så vill jag bjuda upp en person på scen som är här för att ta tag i hela den recognition av de här personerna. Och innan jag gör det ska jag bara upprepa en gång till. Det nya startpaketet för 500 kV gör att du behöver bara hitta 3 distributörer för att bli gate. 3 distributörer för att bli gate. Och det gör det med att göra din namnlista och dela upp produkter. Och därför så har vi på väntet här möjlighet för dig att köpa ett sånt startpaket, fast du kanske redan har börjat. För att reducera pris som både ger QV, SV och CV. Så du kan dra ett streck och sen kan du börja idag. Du får 4 kartonger blåbär som att du kan börja med din namnlista nu. Dela ut till de här 24 personerna, låta det gå en vecka, göra uppföljning, hitta dina 3 och börja bygga. Missa inte det här, och inte hem idag utan har beställt ditt startpack. Reducerat med provisioner, CV, QV, SV, precis som ett vanligt startpaket. Och det gäller dig som har köpt plattan. Jag har köpt det för en månad sedan, jättebra, det gäller dig ändå. Ja, men jag har inte köpt den här. Nej, men om du köper den då innan du går hem så gäller det dig med. Ja, men jag har precis köpt den, då gäller det dig också. Eller hur? Just do it. Vi är här därför att vi menar allvar. Eller hur? Eftersom vi menar allvar så är vi här. Eller hur? Ja. Hjälp mig att välkomna upp på